Åtminstone när man är hemma. Mm. Nej, man kan väl äta den hos andra också. Det är väl här i vatten. Här är bara fint. Jag gjorde det. Vilken lång tumpan har jag egentligen? Vet du vad som är? Vad fan gör det? Har du fällat passarna? Ja, jag har gjort det. Har du lite knäpp eller? Har du sett på ökligt slimmer? Men vad gjorde inte Tarzan, eller hette han Timmy sådär? Du tog vatten och så tittade han på Tarzan. Ja, precis. Jag menar, det är gratis sånt där fan. Ja. Färsk också om inte annat. Ja, precis. Jag tycker att det är ordentligt. Nej, jag kan inte ta mig upp det. Nej, vilken smör.